Speak nykter. Speak nykter. Jag sa ändå att jag skulle ha liksom gått hem till kungen då i den här lägenheten han var i Gamla stan och liksom var, hade liksom skitit ner mig så att det var liksom bara och sen halkat i trappen där och sen på något sätt dragit med mig kungen i det där ner på något sätt i sopgräs. Jag skulle ha varit liksom dyngpackad med den här händen. Jag tycker bara låter obehagligt. Nej, men det är så, vart vill de komma? Och du också, som alltid är spiknykter. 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 Men nu ska jag tydligen vara en slags rättegång för att jag har ju då... Det här senaste grejen att jag skulle ha gått in på Skansens akvarium där och ha de här ålarna. Jag skulle ha hållit på liksom i kvarten. Och dessutom skulle jag liksom efter det jag hällt ut, efter att jag har gjort det då, säger de så här, då skulle jag, vad skönt det är. Så skulle jag ha hällt ut bensin där inne och tänt eld på hela skiten. Och Wahlström var tydligen där. Jag menar, du ska ha skadestånd. Jag menar, alltså, människor är så jävla kreativa. Jag menar, vad fan kommer alltså? De får ju skriva böcker. Spik nykter! Spik nykter! Spik nykter! Spik nykter! Jag vet inte om det går rent på oss snart. Ja. Det är bara en tidsfråga. Jag menar, jag behöver inte Silberg eller vem som helst som har en... Vettig, fattar jag. Du lägger korten på bordet. Ja, men fan, jag är ju frimurare i princip. Vad fan, vad snackar vi om liksom? Har jag luktat på snabbt sist?